If I could take away the pain and put a smile on your face. Jämför en mother movie idag med en uppgift. Och det var en gäst idag. Och vi vill tillbringa tiden med er. Jag har lukit. Men nu ska ni få se det lite mer roligare funktioner. Det blir grodor. Du är en hund. Du är groda i en jävla hund, tänkte jag. Lur. The big L. Ja. Kolla här, mina fötter här i bakgrunden. Jag testar en rolig grej då. Jag testade Red Bull och Cola i samma glas. På väckligt på. Det är så kul att jag ska säga. Hon njöt. Nej. Men fan inte lite oss. Titta, can I help you, sir? Look into my eyes. The big round eyes. Minister! Har ni sett våra sexiga ögonbryn? Ja. Och så här brockhuvudet. Ja. Fast ni får inte haffa pannomar i den pojken. Det är så vacker som hon är. Kolla. Jag noppar dem nyligen alltså. Oj, det trycker in mig i din säng. No. Nu ska vi gå och dampa oss ner. Puss, puss. Och kram. Ja. Jo, hur är det? Vad gör du? Jag har precis vaknat och kollat på en rolig video. Håll oss själva. Forever alone så sitter vi garvar åt oss själva. Herregud. Idag har vi en ny gäst med oss. Titta. Hon heter Malin. Hon ska också ta upp lite hemifrån. Det gör hon. Det är väldigt viktigt. Ja, men det ringer nog en minut. Men är det alla tyst nu? Är jag sen? Ja. Vi valde dig igår. Okej, okay. Vi. Vänta. Vad fan snor jag? Jag är inte
Nej, inte nu väl. Nej, jag ska göra Justin först. Nej, men jag måste. Kom igen! Nej! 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 Nej!